Efter flera barnskivor släpper Anders Lundin en vissamling för vuxna. Han har tänkt mycket på vad stämpeln som folkkär Allsången på Skansen-ledare betyder för honom som egen artist. Det är klart jag får ju uppmärksamhet, det verkar ju som. Det är väl, men det vet jag inte, det kan ju både vara bra och dåligt. Det kan ju liksom slå tillbaka också. Jag håller ju på dagarna ända med allt möjligt och inte minst musik. Det har jag gjort hela tiden. Men det som märks otroligt mycket mer, det är ju de här stora tv-produktionerna som jag jobbar med några veckor varje sommar. Som är mitt sommarjobb. Men jag inser ju att det är bilden av mig. Har du tvekat någonting på att göra här? Ja, men jag blir arg, så här, blir förbannad på mig själv så fort jag känner att det är någonting jag vill och som har möjlighet och skulle kunna. Och sen så börjar man fega på något sätt. Då blir jag väldigt provocerad av mig själv och gör det mot min egen vilja till sist. Du har som sagt jobbat med musik på en massa olika sätt och nu är du själv sångaren som går runt här och gör intervjuer med din lilla gitarr. Hur känns det? Konstigt. Lite lustigt. Så här. Får svårt att förhålla mig till det, så undrar jag mycket så här, om jag hade varit när jag var 22 år och höll på med så här, med rockband och vad hade jag tyckt om mig själv och mycket så här, funderingar över och väldigt glad att det blir av. Vad tror du att du hade tyckt om dig själv då? Jag tror nog att jag tyckte det var ganska coolt.